Thank you.
Thank you.
Thank you.
스 솜비아 코스피는 Thank you.
minuter på er knapp nummer 10, Elsa Pettersson.
Tappan ser han genom Sweat, Sofia Olofsson. Thank you.
是这样哈，把轮步。Thank you.
vill också passa på att redovisa lotteri som har köpt upp. Vi ska vara lite uppmärksamma nu. Tre vinstnummer. Det första pris på nummer 8. Det andra pris på nummer 48. Och det tredje pris på nummer 73. Nummer 8 och 48 och nummer 73. Det är grattis och ni kan följa riktiga uppdrag i Japan. Thank you.
世界二十一中用马就是送。Thank you.
instrument. Let's stop that one, Chris Dunn. I'll make that another unit high here in song. Thank you.
壮。Thank you.